Lycka till då! Tack så mycket. Nej, jag måste säga, vi har skrivit ett andra låtar på andra sidan här, så blåt och sett i verkligen var inte den låten vi skulle spela. Men vi, nu har vi gjort det. Nu har vi spelat den. Det är så. Vi... ska vi försöka? Vi ska spela något som... var en dikt från början. Glöm bort vad han heter. Det är Micke här på Joe Hill-sällskap och LS som visar den för mig. En engelsk man som skrev en dikt om hans intryck liksom när han kom till Spanien 1936, Barcelona, början på spanska inbördeskriget. Så skrev man det här och jag tyckte det var så jäkla bra dikt, så jag gjorde en liten melodi till Barcelona 1936. Demo. So